I den här uppgiften så ska jag faktorisera det här uttrycket. Så jag börjar med att skriva om det här då. 5x adderat med 25. Sen så tänker jag mig hur kan jag skriva de här termerna som faktorer? Jo 5x det är detsamma som 5 multiplicerat med x. Och 25 det är detsamma som 5 multiplicerat med 5. Och då ser jag här att jag har en femma som gemensam faktor i de båda termerna. Så då kan jag lyfta ut den och skriva det här som 5 x adderat med 5. Och det där är då det faktoriserade uttrycket.